I den här uppgiften så ska vi teckna ett uttryck med någonting som kallas för en variabel. Och en variabel betecknas med en bokstav. Väldigt vanligt är att använda bokstaven x. Och det som är specifikt för variabeln är att den kan anta flera olika värden. Och i den här uppgiften så går Patricia till butiken och hon ska köpa ett paket mjölk. Och så ska hon köpa en viss mängd äpplen. Och så ska vi börja med att teckna ett uttryck för vad slutpriset blir. Och sen ska vi till slut beräkna det när vi vet att hon ska köpa 1,5 kilo äpplen. Så vi vet om att Patricia ska köpa ett paket mjölk och det kostar 8 kronor. Och så ska hon köpa en viss mängd äpplen. Och för att beteckna slutpriset så gör jag så här. Då skriver jag pris är lika med ett paket mjölk, vet vi, hon ska köpa. Och det är ju 8 kronor. Det kan ju inte förändras utan det är alltid 8 kronor. Sen ska hon köpa en viss mängd äpplen. Och den mängden betecknar jag med ett x. Och vi vet inte hur många det är just nu om vi tittar bort från det där. Utan det kan vara vad som helst. Det kan vara 10 kilo, det kan vara 2 kilo och så vidare. Och då betecknar vi det just med ett x, en variabel. Och x är ju ett visst antal kilo. Och här har vi ett kilopris. Så för att få reda på hur mycket äpplen har kostat tillsammans, då tar vi vikten i kilo multiplicerat med kilopriset som är 12. Och om vi bara förenklar detta lite så får vi det till 8 plus 12 x. Jag behöver inte skriva någon sån gångertecken där utan 12 x bara. Och vi vet om att nu är det faktiskt så att Patricia ska köpa 1,5 kilo äpplen. Så då kan vi byta ut x:et mot 1,5. Och då blir slutpriset, och det ger oss att slutpriset det blir 8 plus 12. Och nu byter jag ut min variabel x mot 1,5. 1,5. 8. Och nu kommer vi till räkneordningen. Det första vi skulle göra, det var parenteser. Det andra, det var multiplikation och division. Och det tredje var subtraktion och addition. Och då börjar jag alltså med multiplikationen. 12 gånger 1,5 blir 18. Och till slut så tar jag min addition. 8 plus 18 blir 26. Så 26 kronor. Och det vi gjorde var att vi började med att teckna ett uttryck med en variabel. Vi visste att mjölken kostade 8 kronor. Vi visste att äpplena kostade 12 kronor kilot. Och sen så satte vi x som vikten. Och det kunde vi då förenkla till 8 plus 12 x. Lite längre fram i uppgiften så fick vi reda på att Patricia skulle köpa 1,5 kilo äpplen. Och då bytte jag ut min variabel x mot 1,5 och fick 8 plus 12 gånger 1,5 som vi efter att följa räkneordningen fick till 26 kronor. Så ett paket mjölk och 1,5 kilo äpplen kostade 26 kronor.